Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! How many angels can dance on the head of a pinball? The sky's the limit. Välkomna! Idag ska vi gräva i någonting Bernt och jag till och med och andra har grävt i så mycket och alltid nämnt de här det fina Angel eller som många kallar uttrycket det vita Kiss. Ja, visst är det så. Ja, och det kan jag ju säga att det gick inte i god ton hemma hos mig. Det här vita Kiss, för att jag fick ju lite... Och då ska vi tänka att det här är personer som inte lyssnar på Kiss aktivt som vi gör och är fanatiker i Kiss historia. För de vart det så här direkt, vadå vita Kiss? Kiss är ju också vita. De tänkte så. Ja, du tänker så som man blir. Och nu vart jag så här trött. Ja, och då sa Gabriel till och med det vitklädda Kiss. Det passar ju bättre. Glöm inte det uttrycket. Så att, och jag tycker personligen att det är väl jag tycker inte det är bra mot ett annat band och jämföra sådär. Det vita Kiss eller något sånt där. Eller till exempel som vissa band blir jämförda med Van Halen, nya Van Halen. Jag tycker det är elakt. Det är ett band som kommer och de heter Angel. Ja. Jag kan säga så här, kan vi göra podden jättekort och jag säger så här, allt sammans är Neil Bogarts fel. Så. Jag har sett dem i poster och så, men jag har inte brytt mig om det. Jag har köpt deras första skiva, inte den där skivan. Titta, 5 stycken. Ja, jag har den där med, jag tror att det är den med blått skivomslag. Där i mitten. Den har jag haft. Det här är alla 5 klassiska studioalbum. Som släppte så många. 5 stycken. 5 stycken. 5. Det är mycket. Sen var det ju som så här också. Jag trodde det bara var en fluga det där. Ja, nej. Sen var grejen det att, och nu går vi lite händelserna för, men eftersom vi ändå har dem här uppe. Den här kom också. Det här är en liveplatta. Live Without a Net. Och precis som när det gäller Kiss, och vi kommer återkomma till det här, det finns mycket beröringspunkter. Bandet var skyldiga Casablanca ett album, men Casablanca vill inte betala för studiotid. Vad gör man då? Marco Rovinen. Då gör man ett livealbum då? Ja. Det finaste med det här livealbumet är att låtarna finns redan på bootlegs. Koppling till Stone in Paris till exempel.
Så så kan det gå. Ja, men där är CD-varianten, va? Eller? Ja, men Varför har den så konstig format? Är det någon jag skulle precis säga det. Om man tar en CD, den här, och så har man den på högkant istället. Jaha, det är på den lätt. Ja. Därför sen det ska konstigt. Jaha, okej. Ja, så kan man ju också göra. Ja, så här ser. Ja. Så där. Nej, men så att där har vi liksom de klassiska album. De är 5+1. Nej, men vi kan börja då konstatera i podden att du är ett Angel-fan och det är inte jag. Det kan ju bero på vissa saker. Ja, du hade ju alla skivor där, 5 stycken och live-skivor och speciella format också. Vi har ju kommit fram till, jag tror att vi har sänt det här avsnittet, nämligen att det finns lite för mycket Casablanca-skivor hemma hos mig för att det ska vara riktigt normalt. Nu har inte Angel någonting med det att göra, för Angel upptäckte jag 1977 tror jag, när den här lilla plattan kom. Är det inte det i samma veva som de börjar dyka upp i poster? Jag vet inte. Jo, jag tror att det är den vevan. Det är inga stora notiser. Gerhard, vad heter han? Inte Gerhard, vad hette han? Hans Hartvig. Han kanske inte var så jätteövertygad om det. Han heller, nej, så kan det ju påminner lite om gamla Themsen-loggan det där. Ja. Alltså brittiska tv-bolaget Themsen. Ja, så du vet en stad, du har de här husen. De är ungefär formade och så speglar det sig på sjön där. Ja. Thames. Jo, jag kommer till loggan. Vi tar den sen. Men vi har redan etablerat att Kiss har med bandet att göra, men ändå inte. Det finns 2 versioner om hur Angel upptäcktes. Det finns den populära versionen och det var att Gene Simmons upptäckte Angel. Punkt. Ska han ha upptäckt? Varför då? Nej, det här är inte riktigt sant, men det kan vara sant. Det beror på vilken verklighet du vill leva i. Angel var ett kämpande band, precis som Kiss i början. De kämpade för att få till ett management, skivkontrakt, allt det här. Det finns mycket paralleller med Kiss för den som vill gräva sig neråt. Och jag hoppas också att en pojk som heter Ken Sharp, som vi känner till, han har intervjuat Angel många gånger och jag väntar på boken om Angel. Den har jag fortfarande inte sett. Så att den ena versionen, det var helt enkelt så här. Angel spelade på en klubb i Washington DC, det vill säga huvuddelen. Inte Washington som ligger långt bort i landet. Varför de gjorde så, jag vet inte. Det är amerikaner, de tycker så. Och det finns en lång historia till hur Angel kom att bli Angel. Och vi river av det plåstret innan så är det klart. Och det är Punky Meadows. Punky Meadows hade en vit gitarr, en Strat. Och vem var det i bandet då? Det är han som är gitarrist. Okay, gitarrist. Och väldigt mån om sitt utseende, om jag får uttrycka mig på ett fint sätt. Nej, men det är väl bra att man är mån om sitt utseende. Det är väl, var väl Paul Stanley också? Ja, och Gene Simmons. Och som jag sa, det finns beröringspunkter mellan Angel och Kiss. Det var en liten beröringspunkt det där utseende. Angel hade kämpat jättehårt. De hade ofta spelningar. Och då är det en del, då undrar ju du, det där med vita Kiss. Ja, på den här tiden när Gene Simmons, om det nu är sant, upptäckte dem, då såg de ut som Aerosmith. Samma typ av kläder och tänk. Det var ingen vit Kiss där inne. Så hur som helst i alla fall, ungefär samtidigt så får grabbarna Kiss, de får tips om ett hett band i Washington DC som de borde gå och titta på. Och nu finns det ytterligare 2 stories om det här. Den ena storyn är att Kiss spelade i Landover i Maryland och
pös över till Washington DC. Nu får ni ta fram kartan här nu så att ni hänger med, annars har ni ingen aning om vad jag snackar om. Eller så var det som så att Kiss spelade på Capitol Center i Washington DC. Jag har inte belägg för någon av storyna mer än att Punky Meadows säger att det var i Washington DC, och enligt the liner notes på den här så var det i Maryland. Det är spännande. Okay. Olika. Skitsamma. Och då sades det att det var Gene Simmons. Nej, hela bandet var där. Och de var så här, wow. Samtidigt så, i alla fall som jag sa. Men vad ska han ha blivit wowad till? Vet man det? De var väl wowiga helt enkelt. Var de duktiga musiker? För det kan man väl säga att de är i alla fall. Ja, det är det här som är lite så här, vi vet inte. Du tycker inte att de är duktiga musiker? Det sa jag inte. Jag sa så här, vi vet inte, jag vet inte, du vet inte. Okay, det var så jag menade. Och du och jag, det blev vi. Det finns ju ett svagt kort, men det tar vi sen. Ja. Okay. I alla fall. Så att ungefär samtidigt som Gene Simmons-grejen så dyker det upp en snubbe ifrån en firma som heter The Toby Organization. Och för er som har Angel-plattor, det är lite grann som att leta efter Rocksteady. Okay. Fast här vet vi vad de gör. För de gör rubbet, tutti. Okay. Alltså motsvarigheten till Bill O'Coin heter i Angel-världen David Joseph. David Joseph har träffat, men den kommer vi till sen. Det är en längre fram historia. Och man kan säga som så här. Den versionen som jag tror mest på är att David Joseph såg dem också. Det är samma konsert vi pratar om. Joseph ringer upp en kompis till sig som råkar heta, vad tror du? Vad hette kompisen? Var det Neil Bogart? Jajamensan. Okay. Och han som kunde så mycket om hårdrock. Var det precis, och det här är alltså i början på 75, alltså våren 75 skulle jag säga. Ja, men då började han bli varm i kläderna. Han vi hållit på med Dress to Kill och grejer. Absolut. Och det som händer då är att men han propsar Joseph på att Bogart borde teckna kontrakt med Angel. Och ungefär samtidigt så ringer Gene Simmons och säger, jag har sett världens bästa band. Ja, det är typiskt Gene Simmons. Ja. Så kan tänka mig att han är. Så det som händer två saker. Ett, Neil Bogart skriver kontrakt med Angel osett. Han har inte sett dem. Han vet ingenting om dem mer än att Gene Simmons är helt tossig. Men är inte det lite, om vi bara reflekterar på det här Gene Simmons, är han inte lite så här, när han ser någonting så ska han promota det, och det gör han i moderna intervjuer också i nutid och sånt där. Då är han helt begeistrad. Ja, absolut. Och sen kan det gå en vecka, sen pratar han ingenting mer om det. Nej. Det är bara helt borta så här. Det var då och nu, och tog du inte vara på det då är det borta. Ja, och Bogart säger också till Joseph, det här blir jätteintressant. Så jag kan fixa så att de får vara förband till Kiss när de kommer. För de kommer om någon månad till Los Angeles. Blir det bra? Ja, säger David Joseph. Jajamän, säger Angel. Gene Simmons säger, aldrig i helvete det kommer att hända. Aldrig någonsin. Jag vill ha ett veto i kontraktet att Angel aldrig någonsin överhuvudtaget kommer få vara förband till Kiss. Varför vill han inte ha det då? Var han rädd för konkurrens? Jajamensan. Han vet ju hur det är att vara ett hungrigt band. Och när banden som de var förband till sa det att Kiss, nej tack, det ska vi inte ha. Det blir bra då. Där förklarade ju han lite sin skivbolagsdirektörskarriär där, att han var orolig för något han inte behövde vara orolig för. Ja, precis. Ja, det säger väl lite om varför det gick som det gick med Gene Simmons där dollarteckens skivbolag. Vad hette det? Gene Simmons Moneybag. Records. Nej, det där. Vad skulle han vara orolig för? Inte fan vet jag. Så Bogart han tänker längre. De kan inte se ut som Aerosmith och heter Angel. Det fattar ju vem som helst. Vad är det för färg som änglar ska ha? Vitt. Klart det ska vara vitt. Vitt. Så ett gäng människor på
The Toby Organization får i uppdrag att göra 2 saker. 1. Fixa så att Angel inte ser ut som Aerosmith utan fixa så de ser ut som Angel. Och fixa en logga till de här jävla nissarna. Nu! Och det som händer sen är ju, om man nu tittar på en video som The Tower som är från 75, det finns andra. Den ser rätt så pampig ut, ja, tycker jag. För där så har Toby Organization gett sig fan på att nu jävlar, nu blir det pang för pengarna. Och det som händer också är ju mera grejer. Och det finns lite sådana här kissberöringspunkter här. Nämligen att Angel hade 75 hologram på scen. De hade röster från under eller över jorden som sa: Nu du, Pankimidos, nu får du ta fram din harpa och låta så gudomlig som bara du kan. Och då kom Hercules helt plötsligt. Jag vet inte vem som kom. Det var en mörk röst, mörkare än vad jag någonsin kunde göra. Det är konstiga effekter. Får jag gissa på Neil Bogart igen? För att det här går ju igen sen året efter med Kiss. När de har sin Destroyer-turné. Ja. Det är mycket pyssel de skulle ha där. Det var spränga folk med ögon och det var allt möjligt skit. Ja, på Dynasty var det väl laser och sånt här. På Destroyer var det väl med att det skulle se lite kaotiskt ut på scen. Det var blixtrar i loggan. Ja, för fan. Men det funkade ju inte så bra riktigt. Nej, de kunde ha lyssnat på Angel. Ja. Det kunde de ha gjort. I alla fall. Ja. Så tittar man på Tower-videon, då ser man väldigt mycket av vad Angel vill förmedla. Och vad man har hunnit med på i stort sett ingen tid alls. Och jag tycker att det är skitintressant. Det finns en referens här och det är en kille som heter Doug Henning. Doug Henning var då en jättekänd magiker. Han var liksom top of the line. Han var, säg, Labero Deluxe. Kläderna går vi igen.
det är flickvänner nu igen. Punky Meadows flickvän gjorde hans grejer. Och sen hade de en tjej som hette Fleur Thiemeyer. Som då dejtade Billy Squier då. Koppling Kiss, Yes-box. Men var inte deras kläder väldigt utsvängda, deras byxor och de här grejerna de hade var väldigt utsvängda så här, mycket tyg. Ja. Och det är där vi kommer. Jag för mig att de till och med hade så här under, att det skulle se ut lite som änglar så här och grejer. Ja, just det är nog ingen tillfällighet. Och det är där det dyker upp. Både deras välsignelse och deras förbannelse. Det androgyna. Jaså? Men på 70-talet var det väl okej? Ja, men Angel kom i en punkt där man gick ifrån det androgyna till, de ville bli rock'n'roll stars. De ville inte vara androgyna, men de trivdes ju i rollen därför att den var cool och den var unik. Men de hade ett problem med många sa, Angel, fult ord, välj vad du vill, de kan man inte gå och se. Jag vill se några riktiga rockare, jag vill se svarta Kiss. Inte vita Kiss. Man vill se Hellbent for Leather och sånt här. Ja, precis. Okay. Ja. Alltså kläderna som är från SM-affären. Angel. Run around, hear the sound of city streets below, and people in a rush everywhere. No rain, sugar cane, just a grain in my champagne glass. You know, you put that magic touch in the air. So they say it's closing time again. Funny how time passes through a bottle of champagne. Sound I hear is that of rattling glasses and people laughing in my ear. Taking far too much since you left for Paris. You got that magic touch. Uptown, run around, hear the sound of city streets below, and people in a rush everywhere. No rain, sugar cane, just a grain in my champagne glass. You know, you put that magic touch in the air. See those people in a rush, but you got that magic touch. Det började ju bubbla lite där. Judas hade ju börjat titta på sådana där grejer då. Ja. Och sen Punky Meadows, gitarristen, han är så simmus, han är en kaxig jävel. Han hävdar också att samtidigt som han förbannar och välsignar det androgyna, så säger han att de var first med hair metal. Det är du, Marco Roven. Ja, de har ju stora frisyrer allihop. Och de är ju väldigt fint kammade. Ja, de har ju haft sån här jävla spray så att det sitter ju som en jävla peruk där alltihop. Så att det är väl bara sångaren som är krullig, har jag för mig. Ja, men alla andra har rakt långt hår och väldigt så här volym i håret. Så att det ser ut så mycket också. Farliga ut. Nej, så där har vi liksom grunden till. Går inte i det där håret in i deras logga också lite? Då de har haft ett ansikte och så har inte den så här rakt långt hår också?
Jag för mig det när jag tänker efter. När jag Jo, du har helt rätt. Ja, det är lite Men- så där de har. Stort svall. Ja. Så att det Det är här är lite ju- här metal innan här. Fast de har missade en sak, att det skulle vara permanentat. 80-talet. Det var ju det här lite självlockiga, ska se lite busigt ut. Jo, det är sant. Andra plattan, Hell of a Band, där har du också gamla loggan kvar. Ja. Sen händer det grejer. Platta nummer 3. Ja. Då har de varit nere och spelat i Sydstaten också. Och fått den där. Oj. Och det där är en av deras fans som kom efter en konsert och sa: tjena grabbar, jag har en schysst logga till er. Vill ni ha den? Jaha, den kom först till tredje plattan den där. Jaha. Ja. Ja. Ja, nu, han skulle göra det där tricket som Roger tyckte var en aha-upplevelse. Den har jag svårt fortfarande än idag att glömma. Att han fick en aha-upplevelse. Att han inte hade... Han har varit Kiss-fan så länge och aldrig tänkt på det. Den är god, Roger, det får jag säga. Den är god. Ja, nu ska vi se. Jo, sen råkar det finnas plattan efter. De har haft olika producenter. Ja. Men det finns en till Kiss-beröringspunkt, den här plattan. White Hot. Det är lite Love Gun över den. Nej. Jo, lite åt det hållet. Fast det är några odjur där nere, det är inga brudar. Nej, det här är ju läskigt, det här är underjorden. Ja, det är lite bästar som är där. Ja. Och vill ha våra Kiss kompisar. hade de hade groupisar där nere istället. Det var mycket bättre. Ja, på baksidan så är det ännu fler sådana här. Så att Ja, det, uff. alla vill de ha. Då skulle man ju kunna tro att det är en hård platta. Tänk om det är det. Nej, Tänk om- jag har svårt tänk- att tänka. Tänk om den är producerad av Eddie Kramer. Ja, nej men där är vi liksom med Angel. Du har fått svar på din fråga, vad kommer vita Kiss ifrån? Ja, det är Neil Bogarts fel alltsammans. Och sen, i alla fall de här pruttade ur sig 5 stycken plattor. Det var ju inte några superhits, de landade väl på så här plats 150-160 på amerikanska rocklistan. Det får man väl ta som en litet gött band. De turnerar skitmycket, men de fick ju ingen spelning på radio. Det var ingen som ville lyssna på Telephone Exchange eller The Winter Song eller The Tower eller vad det nu är för någonting. Och det är ju lite sorgligt. Och sen så säger de att sen vart ju Neil Bogart jättekonstig. Och jag tror att Kiss beskriver honom också som jättekonstig. I Angels fall så handlar det om att de hade en skiva kvar efter de här 5 som jag har hållit upp nu. De skulle göra en 6:e platta. Och Neil Bogart säger att det här har vi inte råd med. Ni är förvisso skyldiga oss pengar, men det är billigare för oss att ni inte behöver ge ut den här plattan. Så jag har strykt ett streck över allt det här. Vilket år var det där då? Nu är vi runt 79, 80. Det är slutet utav... Okej, ja, då var det ju mycket tiss. Ja. Och det som händer är att det har cirkulerat några bootlegs med Angel. De tar helt enkelt Casablanca strikt och bara snor. Fräschar upp ljudet på dem och så ger de ut dem som den här som jag har visat. Live Without a Net. Och där finns alla de här goa låtarna, inklusive 20th Century Foxes, som Angel själv aldrig gav ut. Ja, den hade vi med i Casablanca-podden där med Roger. Den var ju sådär. Ja. Och det mest bizarra med den fortfarande, det är producenten av den låten, för att det är samma producent för hela soundtracket. Alltså filmen Foxes ifrån 80. Och det är Giorgio Moroder. Ytterligare... Han kanske inte skulle ha gett sig på rock överhuvudtaget. Han är ju syntarnas begåvning. Ja. Och sånt här. Men resonemanget var i alla fall ifrån Angels sida, det var soundtrack. De ska spela in en konsert. Vi får vara med i en film. Won't you move
ju bra marknadsföringsgrej. Det har ju andra band gjort. Du har ju klassiska W.A.S.P. De var ju med i en sån här, ska man säga, var det en skräck eller science fiction? Ja, det var något konstigt. Det är den där Ja, och så kommer det någon, Blackie Lawless har demoner i sig, så kommer de dit och så ploppar de bort sen så här, plopp, försvinner mitt i halshuggningen och alltihop och gitarristen. I 20th Century Foxes finns det inget sånt. Men jag tycker jag har för mig att de sjunger Tormentor. Jo, jag har för mig att det är Tormentor de sjunger på den videon. Ja, i den, ja, men inte i den här. Nej, inte i Angel. Inte. Där har vi inga Tormentor. Ja. Nej, men resonemanget kring varför de ställde upp på det här, dels tänkte de det, fan, får man med en film är alltid bra. Och så lite konsertscener och sånt där, det är alltid bra. Och sen så var det resonemanget, det här. Se om du köper det här. Ett annat band på samma skivbolag hade gjort en discohit och det vart en succé. Du tänker på I Was Made då? Mm. Oj. Och då tänkte gänget Angel, ja, hur fel kan det gå? Alltså var 20th Century Foxes, Den kom 80. Var det tänkt att bli en discohit, men det är ju så långt ifrån disco det kan bli. Nej, men lyssna på den, det är smiskat på. Nej, det är dålig disco, det är dålig. Jag tänkte bara att det var en dålig rocklåt. Tjatig framförallt. Och det var där jag hittade det svaga kortet i bandet, tycker jag. Det måste jag säga, det är sången. Oj, för han har varit med hela tiden. Ja, jag tycker inte han är så någonting speciellt. Inte det lite grann som att säga att Noddy Holder i Slade har en dålig röst bara för att den är... Nej, för då är han en karaktär. Okay. Han är en karaktär och han håller ihop bandet på ett annat sätt. Här tycker jag att den här rösten, den tillför ingenting. Och sen tycker inte jag att han har någon karisma heller. Hur fan var du sågar här? Det jag har sett, jag tycker bandet kan vara intressant, men hade de haft en annan sångare med lite mer punch i, så hade det nog blivit någonting helt annat, kan jag tänka. Skulle du vilja säga att det finns drag mellan Vinnie Vincent och Punky Meadows? Mer än att de spelar gitarr båda två. Du menar att han skulle ha varit aktuell efter Ace Frehley? Den här historien... Hade han passat in i... Ja, det kanske han hade gjort. Han är en duktig gitarrist. Jag kan säga så här, den här historien ramlade runt som liten på 80-talet. Och jag sa att det kan inte stämma att Punky Meadows från Angel skulle bli medlem i Kiss. Det är liksom bara... Nej. Det är så fuckat så att det...
Men i en sen intervju som Punky Meadows har gjort med Ken Sharp. Ken Sharp känner vi alla till som Kiss-boksförfattare. Och då berättar Punky Meadows ungefär så här. Gene hörde av sig till honom och sa att vi är rätt efter nya gitarrister. Kan inte du vara hygglig och lära dig en sida från någon där plattan? En av våra. Och sen när du har lärt dig den, hör av dig, så får du komma och göra en audition för Kiss. Klart jag kan lära mig sida på ett Kiss liveplatta. Hur svårt kan det vara? Oj, det är svåra grejer. Ja, jo. Och så han gick i alla fall, för han trodde att det här kommer han inte att få. Och Gene och Paul säger, det är fantastiskt bra det här. Du är medlem i Kiss. Då fick Punky panik. För Punky höll på med ett band som heter Legend. Samtidigt med Jeffria, det vill säga den här långvithåriga syntfarbrorn från Angel, och sen trummisen Barry Brandt. Och de trodde verkligen på sin grej just då. Så enligt Punky Meadows, ja, han blev medlem i Kiss och han sa tack men nej tack. Och han beskriver även som att Gene och Pauls hakor trillade ner på golvet och låg där. Och Gene sa, frånsett att han var skitförbannad, förolämpad, förvånad, du vet alla känslor på en gång. Så säger han, det har aldrig hänt att någon någonsin har tackat nej till att få vara medlemmar i Kiss. Och enligt Punky Meadows, vad han tackade nej till är en årslön på $150 000. Dollares, Marco. Oj. Men ja, det är ju hans historia. Den kan vi ju... Det kan ju inte bekräfta den, vi var ju inte där. Men att Gene Simmons ska ha tappat hakan som är ett så stort ego i sig själv och Paul Stanley också, det har jag lite svårt att förstå. De skulle nog bara ha sagt, ja okej. Och sen bara kallt gått vidare. Sen hade de kanske snackat skit sen efteråt, vad fan var de idioten? Men jag tror inte de skulle ha tappat hakan framför, för det har de ju inte gjort någonsin med någon gitarrist överhuvudtaget. De har ju varit rätt så kalla i sin, det här när man ska byta medlemmar. Och det var de ju med Ace Frehley, de tjatar ju på honom att han ska vara med, men sen kommer in i Vincent där som är ersättare. Och sen sparkar man honom och sen kom Mark St. John. Och han hade man ingen problem att sätta på bussen och ta Bruce Kulick och därefter. Man hade väl lärt sig om inte annat. Ja, och sen har du ju stora avskedet 95 där man inte har några problem att säga till Eric Singer och Bruce Kulick, nu är det här kapitlet slut. Tack och bock. Ja, ni får lite lön men sen är det bra, och jag har väldigt svårt att se att de skulle tappa ansiktet. Nej, det här är Punky Meadows. Ja, det är han. Vi är ju inte där. Men jag bara tänker på hur de är som karaktärer, och de är ju stora egon, så de kan ju bli förolämpade på ett sätt. Det kan de, men jag har svårt att tänka mig att de skulle ha uttryckt det. Det skulle vara jävligt intressant att prata med Punky Meadows om den här grejen och mycket annat också. För du har ju, om man säger så här, Gene Simmons, han kan bli förbannad, men han blir väldigt sällan offentligt förbannad. Jag har bara sett en gång, det var någon konsert där Gene Simmons band hade i USA. Det var någon som höll på. Och då går han ut i publiken. Okej. Och letar fram den här personen som skriker förolämpning eller vad han håller på med någonting. Ja. Och det är väldigt sällan både Gene och Paul blir så där offentligt arga. De kan bli förbannade, men de är väldigt lugna båda två på det sättet, tycker jag. Det är inte en Peter Criss. Nej. Det har vi ju hört här. Fuck och det är allt möjligt som man säger. Så att det är lite mer italienskt där på en gång som kommer fram där. Jag kan väl lika väl slänga in en story till. Ja, det kan du göra. Frank Zappa. Aha. Frank Zappa har gjort en låt på en platta som heter Baby Snakes.
Och den heter Punkis. Mad with desire. I can't stand the way he pouts, 'cause he might not be pouting for me. Funky Meadows pouting for you? You bet, sailor. You mean I think the guy's good. he's not pouting? He's not pouting for me? His hair's so shiny and it's done real nice till I squirm with ecstasy. Oj, vad var Frank Zappa med om då? Ja, historien är ju lite större, för att om man bara lyssnar på den här så tänker man, vem fan är Punky? Och vad är det han gör egentligen? Okej. Och då var det som så här att det var en tjej som var med i ett band som hette Missing Persons och hon hette Dale Bossio. Hon var ihop med en kille som hette Terry. Terry spelade trummor i Frank Zappas band just då. Och han var så förtjust i den androgyna Punky Meadows. Och det finns en klassisk bild, om vi har tur kan vi hitta den, för annars är den inte klassisk, med Punky Meadows och hans putande läppar. Så att Dale sa till Frank, du måste skriva en låt om det här. Ja, du är ju som du är helt jävla borta i den här jävla bilden. Ja, det kan nog bli någon låt om det här. Så att den skulle egentligen heta Punkys Lips, men eftersom det är Zappa och det här är ironi, observera, ironi. Okay. Så att vi liksom vet var vi är någonstans. Så kommer det handla om Punkys Whip. Och den här innehåller så mycket saker som man tänker, hoppsan, bara Frank Zappa kan sjunga en sån sak på scen. Jag säger inte mer. Ni får själva lyssna. Ni får själva avgöra. Oj. Men... Det är alldeles varm ser jag ikväll. Ja, lite röd i ansiktet. Vad är det här? Vad har du för grejer du håller på med där? Ja, det vet man inte. Jag kan få lyssna på den här i smyg. Det kan vara så. Ja, okej. Men, som jag sa, det här är ironi. Och tar man inte för att det här är ironi, då kan man bli väldigt förolämpad. Så att Punky berättar att de andra bandmedlemmarna, de vart ju offended. Ja, så vart de förolämpade där. Men inte han själv. Nej. Han tyckte att det här var en kul grej. Bra marknadsföring. Frank Zappa sjunger om mig. Tackar. Och kanske var mer avundsjuka i sådana fall. Ja, det tror jag. Och det som händer sen är att det planeras, återigen Los Angeles, det planeras att Punky ska upp på scen under låten och spela gitarr. Aha. Men demokrati, du vet Marco, det är en hård sak. Så att Punky varit nedröstad av övriga medlemmar, så det blev inte. Ja, han fick inte gå upp dit och vädra sitt ego. Nej. Stackarn. Och det, ja, han och Gene Simmons undrar, älskar de varandra eller hatar de varandra? För de har, likheter skulle jag vilja säga. Ja. Men det är den stora frågan. Nej, och den finns ju som sagt, den här låten finns ju inspelad i olika versioner också. Men det gäller ju att ha rätt version för att fatta helheten. Att man ska förstå att det är ironi då. Om vi går lite vidare i den här historien. Det finns ju vad vi trodde skulle vara ett slut. Men slutet var ju inte slutet, utan slutet var ju bara, det som är ABBA, det lades på is. Och när la de på is då? Vilket år var det? Ja,
det är dit jag är på väg. Okej. Jag tror att det var som så att sommaren 1980, jag är lite osäker, åren går, så blir jag kontaktad av en pöjk som heter David Joseph. Aha. Känner du igen det namnet? Ja, det sa du väl i början? Ja, just det. Han hade fått tips utav något av bolagen som hade med Kiss att göra, att jag var intresserad av att driva fanklubbar. Okej, nu kom den frågan. Du var internationellt känd för att driva fanclubs. Ja, jag måste ha varit det. Den där svenska galningen där. Okej. De hade fått dubbla tips. Dubbla tips till och med. Ja, Var det Village People som hade tipsat också? Ja. Både Village People och Kiss låg på Casablanca under den här tiden. Ja. Sen att Village People inte låg på Casablanca i Sverige, det är en annan historia för en annan podd. Säkert med andra personer också för den delen. Jag gör inga poddar om Village People nu för tiden av princip. Det kan ni fråga om en annan gång varför. Så i alla fall, Josef kommer, han tar in på Grand Hotel, bokar ett möte med mig. Vi träffas, jag har ingen aning vem det här är då. Det är en gubbs bara för mig. Sen att det motsvarigheten till Bill O'Coin, tänk om jag visste det så jag kunde vara lite starstruck. Men nej. Undrade du inte det? Varför vill han prata med mig? Nej, men han berättade det att han hade hört att jag driver fanklubbar, att jag tydligen var bra på det. Och därför ville han träffa mig och se om vi kunde göra ett samarbete. Men han sa inte vilket band det gällde eller något? Jo. Han sa att han sa att han jobbade för The Toby Organization. Det visste jag ju vad det var. Aha, du visste vad det var. Okay. Ja. Men i alla fall så vi träffas och han har en liten tote bag eller lite grejs till mig. Jag fick något halsband. Ja, halsband, grejer och knappar och annat skit. Men det var inte därför utan Var du köpt då redan? Ja, men då var jag ju köpt. The Angel halsband. Någonstans kan jag säga, någonstans mina gömmor. Kanske mina barn hittar den dagen som jag har checkat ut. Men det finns ett Angel halsband. Okay. Och så pratar han om, så han berättar då att de har stora saker på gång för Angel. Intressant att föra det här nu efteråt. Och det handlar om turnéer, det handlar om merchandise och det handlar om att på något sätt hitta ett sätt att marknadsföra Angel. Inte bara i Sverige utan i andra länder också. Men för min del så handlar det om det. För i Sverige hade den marknadsföringen gått rätt så dåligt. För jag har för mig bara att det var där i 77, 78, 79. Det var några små noteringar för att de var aldrig i tidningen Okej vad jag minns. Jag har inte för det där skulle vi haft Emil Örtenmark. Man kan ju titta i Emil Örtenmarks den här 80-tals nostalgisidan. Han har ju ett index där man kan söka vilka band som är med. Jag vet i alla fall att EMI på den här tiden som hade Casablanca. De var ju väldigt sugna på Angel. De var sugna på Stars också. Stars är ju en annan podd. Det måste vara de svarta Kiss det, eller hur? Ja, nu börjar du med de konstiga orden igen. Nej, men Angel kämpade skithårt med att försöka få ut den här On Earth as it is in Heaven. Det är en av de plattorna som finns pressad i Sverige. Okej. Då var de lite stora då som pressades i Sverige? Ja, men tillräckligt stora för att de skulle våga och pressa skivor i Sverige. Vilket då var det? Den här är från 77. 77, okej. Men Grand Hotel. Det var där vi var. Herregud, hur kan jag glömma Grand Hotel? Du sitter där på mötet och är lite skakig. Ja, och vi kommer väl överens om att han var en trevlig gubbs och han tyckte väl att jag hade vettiga idéer så att där skulle han ta med sig tillbaka. Han fick lite Kiss medlemsgrejer. Jag sa att det här är vad jag kan göra med en shoestring budget. Ge mig mer pengar så kan det då bli roligare. Så han tog med sig allt sammans. Och jag bara tänkte, fan, det här var gött. Aha, okej. Sen hör han av sig ett tag senare och så säger han det, jag är hemskt ledsen men det har hänt saker här hemma. Aha.
Och han sa inte vad. Jaha, sa jag bara. Ja, de här planerna vi pratar om, de är lagda på is. Hopp. Och det visar ju sig att vad vi pratar om är Tjafsen med Casablanca. Och att istället för det sjätte albumet så kommer ju då liveplattan. Och sen så var inte Angel helt överens med Neil Bogart, den där 20th Century Foxes. Alltså den kickade ju inte in som I Was Made For Loving You. Det gjorde den ju inte. Nej, den var ju inte i närheten. Utan, nej. Och sen hände det saker. Hur många streams har den? 3? Du får kolla, Marco. Jag tror inte den finns där ens en gång. Jo, på liveplattan. Vi ska inte vara elaka här. Okay, men det som händer i alla fall, det är att sen blir ju grabbarna osams också. Så att man lägger helt enkelt bandet på is. Och det var ju sant. Fast jag uppfattade det som att de splittrades. Så att de som var med i bandet nu, 81, som vi är på, det var dels Barry Brandt, trummisen, han ser ut ungefär som Frank DeMino, sångaren, det är lockigt hår och sådär. Och så var det ju Greg Giuffria, långhåriga keyboardkillen, och sen då han som vi har pratat om hela tiden, Punky Meadows. Man har gjort ett byte på basister och det var den 77. Det här vi bara glömt för det var enklast så. Men istället för Mickey Jones så kommer in en kille som heter Felix Robinson. Det namnet kan ni ha i huvudet för att han dyker upp i Kiss-relaterade saker. Inte som vi kommer ta upp. Ni får slå upp det här själva. Det är en hemläxa. Oj. Här blir ju en cliffhanger helt plötsligt. Felix Robinson. Och han... Nu sa jag att vi inte skulle gräva i nya Angel, men han dyker upp som turné basist här och där. För de har ju återbildats, men det är en annan podd. Sen om det är med dig och mig, det vet jag inte, det får vi se. Men man kan säga att det här är alltså då, bandet bildas 74, man läggs på is 81. Ja, men det är ju 7 fantastiska år där det händer. Det är rätt så lång tid ändå. Ja. Men det händer inte det stora som borde ha hänt under 7 år. Det blir ingenting av det riktigt. Nej. Nej. Och det är det som är så sorgligt med Angel, därför att det var ett band som ville jättemycket. De hade en stark manager, ett diskoskivbolag som, du vet. Ja, Casablanca, ja. Men jag har svårt att svara på hur mycket, de säger, om man letar i branschblaskor och sånt där så säger de ju hela tiden att de tror jättemycket på Angel och de satsar mycket på Angel och sådär. Angel turnerade jättemycket, men de fick ju ingen
ingen spelning på tv. Punky Meadows själv tror att om MTV hade funnits, så men då hade det varit andra bullar när de fanns. Se bara på Kiss. Vad hände med dem? Ja, han försöker hitta enkla förklaringar. Jag tror inte det är där det sitter. Det sitter väl mer musikaliskt. Ja. Det tilltalar inte lika stor bred publik. Så kan det vara. Ja. Och sen finns det väl inga... Om man ska välja mörkt, läskigt, lite farligt. Just det, Eller himlen med oskulder och allt möjligt där uppe. Nej, då väljer vi det här lite farliga. Där är det lite mer spänning. Där vet alla vad de vill och sånt här. Man behöver inte hålla på gufs. Nej, så att den där imagen, jag tror imagen var deras hinder också. Angel, det blir lite så här... det vita Kiss. Nej, inte det blir så här lite religiöst stämpel. Om du har till exempel hårdrocksband i Sverige, vad heter de? Heter de Jerusalem? Ja. Det spelar ingen roll att de har duktiga musiker eller så. Det blir lite så här... Nej. Bara namnet, nej. Det faller på sitt eget grepp. De borde alltså heta någonting helt annat. Ja, du har ju till exempel inte hetat någonting, bara haft en annan image. Du har ju till exempel här striper som ser ut som man har gått på en AIK-match eller Skellefteå AIK och sånt här. Allt ska vara gult och så. Det blir ju löjligt och sen sjunga nej, hårdrock ska vara farligt. Det ska vara det. Det ska vara lite spänning. Det ska kittla lite i det här farliga området. Ja. Vad händer? Vi vet inte riktigt vad som händer. Och så kommer det helt plötsligt ett hugg. Och så blir det så här. Det här var lite farligt. Men det är lite spännande också. Det här var lite roligt. Ja. Det finns förresten en grej som Angel har gjort som Kiss inte har gjort. Och de spelar ju inte in någon ny musik, Kiss överhuvudtaget. Det gör Angel. De har gjort en jullåt. Jaha, vad heter den då? The Winter Song. Den är jättesöt. Den är lite grann som när de har kört den på scen. Det är lite grann som Beth. De samlas liksom så här längst fram på scenen. Och så är det akustiskt och så är det mys. Och så sjunger de om vintern. Och i min fantasi så snöar det fan med på scenen också. Men hur är bandet idag? Har de fortfarande samma outfits, vitt och så? Eller har de lämnat det lite och är lite mer personliga? Eller? Man kan säga så här... Angel har återbildats först en gång som någon slags nostalgiband. Man åkte upp och ner. Man gjorde inga skivor. Och det som är märkligt förresten med skivorna, jag tror vi tar den först. Och det är efter att det tog slut mellan dem och Casablanca så har ju deras plattor givits ut igen på små obskyra skivbolag. Inte Casablanca, inte på som inte finns. Men jag tänker på till exempel Universal. Men beror det på att de själva fick rättigheterna tillbaka då? Eller? Den där biten har jag inte kommit till ännu, men jag tycker den är skum. Därför att det finns en box som heter The Casablanca Years. Ja, den har jag sett. Den finns på Spotify till och med. Ja, och den är inte utgiven på Casablanca, det kan jag säga. Nej. Det är ungefär som
Man har en platta som heter The Island Years och så är den inte utgiven på skivbolaget Island. Nej. Utan jag har bara hittat den, jag letade efter den för några år sedan innan jag insåg det att skitsamma. Då hittade jag den som en rysk box och tänkte att nej, det kan vi inte göra. Så jag har inte hittat den så som den var tänkt att ges ut. Nej. Och sen, den ryska boxen var säkert en bootleg också. Så att du har nog helt rätt. Så att det var en bootleg-box. Ja. Och sen hände det inte så mycket. Det hände ingenting så att de la bandet på is igen. Och sen så har då Punky Meadows och Frank Domino, beroende på vem du lyssnar på, vems intervjuer du lyssnar på, så storyn är ju lite olika, men de kände att i alla fall att de hade mer att ge. Och de har släppt mycket av det här, de har inte det här androgyna längre. Nej. Men de är väldigt vitklädda. Men de har inte jobbat lika hårt. Jag har sett... Men de har jobbat på skönheten i alla fall. Det vet jag att gitarristen har jobbat. En aning då, va? Ja, han har jobbat på skönheten. Där. Anyway, this was called Don't Leave Me Lonely. Saw you again at a matinee this afternoon. I was alone and watching only you. In your eyes, you show the world your broken heart. You tear me apart. I should have realized from the start. But I can't understand how I got some feeling like I do. I just know that it's true. I've got to tell you soon. Oh no, don't go, don't leave me lonely. Oh no, don't go, don't leave me lonely. Det är väl han och Simon som, de kan väl boka in någon grupp där. Så Ja, lika fast då. Simons inte i närheten utav skönheten så Punky har det här om man säger så. Ja, tänk dig för nu Marco innan du säger det här. Nej, För Gene Simmons är inte i närheten utav det ens en gång. sånt här kan komma upp och bita en i röven när man minst anar det. Nej då. Det är upp till var och en. Det jag menar ingenting negativt. Nej, men jag kan säga så här, det som de har gjort i alla fall, det är ju framförallt Frank Domino och Punky Meadows, det är de som är de drivande. De tjatade i många år på att få med Jeffria, men Jeffria gick ju från Angel och bildade ett eget band som heter Jeffria. Och det finns ju ett par plattor som är utgivna på Vea, de är utgivna på. Ja, jag har själv haft några... Jag tror jag hade 2 plattor en gång i tiden med hans band. Och vi hade ju med han i någon podd förut. Jag tror att det var med... Ja, det måste varit med Roger. Roger hade säkert tagit upp det på något jävla Ja, sätt. men han har hittat någon koppling. Han brukar alltid blanda in sådana här konstiga band i allt. Och jag brukar säga, den har jag. Ja, det säger väl jag också. Jag har haft den och sånt där. Men han ville inte komma tillbaka där. Nej, han sa det att han har ju skolat om helt och hållet. Han håller inte på med musik utan han är... Fan vad det han var det managementkonsult? Ni får nu får ni hemläxa, nu får ni en sak till god. Han har alltså sadlat om, han är inte i musikbranschen längre. Men som sagt, nu får ni som hemläxa ta rätt på Jeffria, vad gör han idag? Ni behöver inte berätta för oss, för vi har tagit rätt på det när ni har kollat. De nu så att säga som kör, det är ju de här 2 som jag snackade om. Och sen så har de 1, 2, 3, 3,5 till. Ja. Och det är människor jag aldrig talas om. Du har på kompgitarren Donny Farrow, på keyboards en kille som heter Charlie Kiley,
En trummis som heter Billy Orico. Och en Fast det basist. står Charlie Kolv. Det är ett V på slutet. Kalve. Charlie Kalve. Ja. Billy och Rico. Ja, och Tommy Caradonna. Ja, som de har förskönat sina förnamn. Ja, Efternamnet säger ursprunget Caradonna. Ja, och sen så har ju han alternerat då med den här Felix Robinson som jag pratade om. Men så att de har ju prånglat ur sig 3 plattor. Och det roliga är att det är så långt mellan dem. 99 så kom In the Beginning och den är tuffare. Och lyssnar du på de 2 sista så kom nu 19, Risen eller Risen. Och sen då den sista Once upon a time. Är det hyllning till filmen Once upon a time? Det är det man undrar. Och köper man CD:n, Marco, då får man bonuslåtar. Oj. Och köper man LP, vet du vad man får då? Inga bonuslåtar. Det får man inte heller, men man får felpressade skivor. Det är vad man får också. Så det är sådana här som inte är... Ja, de börjar... Hålet ska ju vara i mitten. Det blir bra om det är det. Men den är inte helt rakt... Aj. Har du den skivan? Nej, fan. Nej, du har... Okay. Jag köper inga sådana som det är sådana fel på. Marco, det är inte feltryck, det är en defekt. Aha, okej. Ja, det är defekt, okej. Ja, men man skulle kunna säga att det är ett feltryck också, men det är lite grann så. Men det roliga är att bandet är aktivt fortfarande än idag. Ja, sen 19, då de kom igång igen. Ja, det är lite lustigt. Och de turnerar ju de jävlarna. Men jag har sett själv det är inga stora ställen, det är lite mer ungefär som man, vad ska man jämföra med Sverige? Ta Accept-turnén. Ja, ungefär klubben-feelingen på stället där i sådana fall. Så där upp till 1000 pers. Det är good enough. De får kulor, det går runt. Vad är problemet? Hur mycket personer sa att det var på klubben? 850 enligt brandskyddsmyndigheten. Stod det på lokalen? Ja, är det bara så lite? 850? Herregud vad lite folk får se på Accept. Jag tror att det var fler. Ja, men det är jättelite. Jag har sett Prince kompband, det som de hade i mitten på 80-talet. Det har jag sett. The Revolutions? Eller? Ja, vi var fan inte 850 pers. Det kan jag säga. Så kom det i fler där utan någon anledning? Ja, det får väl alltid plats en till. Eller 2, eller 12 eller någonting sånt. Nej men, bonusinformation förresten. Vi har ju pratat om det här med intressanta kopplingar. Med Kiss så har vi haft, vad är det han heter? Larry Gatsby. Han som har Labelle och Kiss. Var han inblandad i Angel också? Nej, inte han. Senare efter då de här första kläderna, när det börjar bli lite mer så här industrialiserat, då tog de in en professionell designer. Du kommer inte kunna gissa på 1000 år vem de tog in. Nej, vem tog de med? Samma kille som har gjort Osmonds overaller. Tänk dig Osmonds vita overaller. Och så tuffar du till dem. Ja! Ja, men de är inte snygga ens en gång. Osmonds har aldrig haft snygga kläder. På tal om det också. Jag såg det här nu när du ändå pratar om kläder. Jag har aldrig sett en större jävla idiotmiss på nätet där. Jaha. Det var den här bilden där någon skrev, det var Roger som en tidig bild på Mark St. John. Den där. Och så skickade han upp den på vår grupp som vi sitter och chattar för podden. Och både du och jag sa, nej, det är Bay City Rollers. Ja. Basist var det väl, eller sångare eller jag tror att det var basist. Någon söt jävel i alla fall. Jag har en skiva. Men sen jag klickade till tråden där. Och då trodde jag, men sen kom det många, nej, det är Bay City Rollers, vad är det med? Lugna ner, det är inte Mark St. John. De som är tillräckligt gamla vet. Ja, det syntes ju på en gång, herregud. Mina kusiner gillade då. På 70-talet, när jag kom hem, åkte till dem på 70-talet i Finland där. Då hade jag Kiss redan och Hurricanes och Gasoline och sånt där. Så kom jag hem till dem. Bay City Rollers, vad var det där för någonting? Den coolaste skivan, jag har ett par stycken, jag erkänner, det har jag.
En av dem är, vad fan heter den? Man kan i alla fall på den här så kan man dra upp det som indexkort. Det är liksom en per person, så här kan man dra upp, då kan man läsa. Den är jättecool. Men de har ju samma problem som med Sweets platta Give Us a Wink. Trots att det finns en möjlighet att dra upp och dra ut och sådär, så ett tips bara för er som köper Sweets Give Us a Wink. Håll inte på att Nej, det går sönder. Det går sönder väldigt lätt. Ja. Men det är en häftig grej. Ja, det var på den tiden man gjorde sådana där roliga grejer. Mm. Ja. Men de hade då tagit Osmonds kläddesigner. Okej. Jag tycker det är så coolt. Det passar väl in egentligen. Utsvängda byxor. Och, men då har du en koppling också till Elvis. Vad tror du han hade för kläder? Jag säger inget. Jag säger inget. Menar du hans det här när han var i Las Vegas där? Och de här uppvikta. De höll honom fånge för fan, stackars jäkel. Han ville ut och turnera men fick en. Nej, för han hade ju sin lilla colonel som sa det att nej, det är inte bra för dig, Elvis. Nej. Nu sitter du här och äter jordnötssmörsmackor. Det finns de som vill knäppa dig i Europa. Jävla bullshit egentligen. Ja. Tänk hur mycket större han kunde ha blivit. Ännu större och legendarisk. Han var jättestor. Ja, men han kunde blivit så här. Tänk så många jordnötssmackor. Han är en ikon, men tänk att han kunde ha kommit till den här. Jo, men jag pratar om när man äter många jordnötssmörsmackor. Vad pratar du om? Ja, du tänkte på att han är åt så att jag tänkte mer som artist. Ja, jag tänkte han var ju stor. Ja. Det var inte som 58. Ja, visst var han väl rund, men inte så förbaskat rund för att vara amerikan ändå. Men nej. Det var väl mer att han levde ju inte sunt. För att han tog ju piller för att kunna sova. Piller för att hålla sig vaken och allt det där. Och det väl... för att liksom bara släppa jordnötssmöret. Det var jävligt synd om honom. Det är trist att det som att vi inte visste det då, det som vi vet nu. Nej. För då hade vi ju som fans kunnat... Det finns ju en bra film på streamingtjänsten om Elvis. Där han som spelar Elvis gör det väldigt bra faktiskt. Sen får man ta lite att de kryddar till historia. Det gör man alltid. Och sånt här. Det är som Neil Bogart-filmen. Man kryddar till historia. Lite för mycket kanske ibland. Men den är bra för att du ska veta vad som hände ungefär. Den är ungefär lika bra som den här Sex Pistols-serien som kom. På en av de här som finns på, var det Amazon eller var det på Sky Show eller Max, någon av dem som finns där. Och du får lite ett begrepp hur det var med att Chrissy Hind var där och sen var det några andra gubbar. Det var många gubbar bakom som fanns där. Ja. Som fick sen stora karriärer. Fast det egentligen var Sex Pistols som borde ha fått en jättestor, men de sköt sig själv i sank ungefär, om man säger så. Ja, vi som läste Poster. Ja. Det finns ett stort reportage om Sex Pistols när de var i Sverige. Och Poster följde dem under den här skandalturnén. Men där har du också lite en historia som om man tänkte på Hartwig. Ja. Han blåste inte riktigt upp Sex Pistols, säger. De var med på någon affisch, men nej, det var ingenting som riktigt Hartwig gillade. Nej. Han förstod väl inte punk. Nej, det var inte riktigt hans grej det där. Det skulle vara lite mer sensuellt för att Hartwig skulle förstå det. Mera naket. Ja, och Sex Pistols var absolut inte sensuellt på det sättet. Nej, och inte nakna heller för den delen. Nej. Men nu återgår till Angel här. Nu var vi ute och seglade här. Ja. Jag funderar på det. Alltså det finns massor mer. Ja. Vi skulle kunna gräva ner oss i låtarna. Vi skulle kunna... Ja, men det var inte det du skulle bara förklara historien i det lite. Hur du ser på bakgrunden och vad du har fått fram där och allt. Och det som är viktigt att känna till kanske som en svensk Angel-fan, det är att vi visste inte ett skit. Därför att det skrevs ingenting i Sverige speciellt. Nej, för det var en period där på 77, 78, någon gång där
Sen bara försvann det. Ja. Och videorna kom ju aldrig hit av Nej. förklarliga skäl. Och det var ju samma sak med Angels och med Kiss. Man var liksom tvungen att titta på skivorna och helt enkelt. Tänk på mikrofonen här nu. Ja. Men skivorna, de har man ju sett mycket på olika ställen och så. Men samtidigt är det ju det här att det har inte lockat mig överhuvudtaget. Och jag vet inte om det är den här kristna looken som... Anser du att de har en kristen look? Ja, för mig är det här lite kristet och då blir det här med religion och jag är ingen fanatiker utav religion. Den här plattan, Sinful, den tog det hus i helvete kring. Bra att du nämner det förresten. Angel ville ha ett annat namn och de ville ha ett annat omslag. Så att det finns ett annat omslag. Och du ser den inte nu. Alltså, du menar att jag ska hitta det i omslaget? Oj, vi får se om vi hittar. Ja, men du kommer hitta det. Och grejen med den här är att det var så som de ville bli uppfattade. Plattan skulle heta Bad Publicity och man kan säga att det ser ut som en lite grann som Kissfesten 75. Den som vi alla känner till. Den där, okej, ja. Så att det är ett trashat hotellrum och det är halvnakna brudar och det är, men föreställ dig de ville ha lite bad boy image där. Ja. Men de hade väl sina gruppis också. Ja. Men jag kan säga att det tog hus i helvete hos Neil Bogart. Han sa, jag har skrivit kontrakt med änglar, inte med punkare. Det blir inget med det. Okej. Och därför fick den här titeln och ett nytt omslag. Men då har du ju förklaringen där att Neil Bogart han förstod inte han förstod inte rock överhuvudtaget. Nej. Det bekräftar ju du bara ännu mer. Han tar dit något och jag tror att det är som vanligt att andra säger till honom att det är bra. Som Bill O'Coin, det här blir någonting. Här var det här Tobbe eller vad han hette, säger att det här blir Tobbe Organization, ja, som säger att det här blir någonting. Han själv förstår, han förstår disco. Ja. Att Donna Summer ska stöna i 20 minuter, det kommer säljas. Det förstår han till 100% och det köper jag. Men fan inte hårdrock, det förstår han inte på överhuvudtaget. Det var inte hans grej. Nej, och det är ju sorgligt. Ja, men vilken är din egen favoritskiva med? Har du någon favorit? Ja, jag har ju det. Men den är inte överensstämmande med resten utav er. För ni som har haft tillfälle att gå igenom de här 5 plattorna. Ni säger ju att det är den här. Vilken då? Den kommer. Vilka låtar är det på den? Är det The Tower på den? Ja. Den där är snyggt. Det är ett snyggt skivomslag tycker jag. Och de hade inte så mycket att berätta. Eller hur? Är det den med Tower? Då är det den man måste ha haft. För. Och den är ju tuffare skulle jag vilja säga. För de vart ju softare allt eftersom. Men sen har du ju den här White Hot som... Alltså den är en platta av sin tid. För jag menar Eddie Kramer som producent, det är ungefär som att plocka in Bob Ezrin. Det blir Eddie Kramer eller så blir det Bob. Men vilken skiva var White Hot då? White Hot är den här som vi pratar om. Men det var den som skulle heta Bad Publicity har du skrivit här. Du sa förut att det var Sinful. Har du skrivit fel här i manuset? Då? Ja, det har jag. Det här är Sinful. Det här men du gillar Love Gun-skivan där lite då? Nej, sorry. Vilken skiva var det du gillade då? Den här. Vilken är för det? Och On det Earth är... as it is in heaven. On Earth as it is in heaven. Den är... de hade en producent som jag tror att... Nu försöker jag läsa. Men vad är det som är så bra med den skivan då? Därför att det är Eddie Kramer som har producerat den också. Aha. Och det här var den första skivan som jag såg i en skivaffär. Jag har sett den där också men jag har aldrig tänkt på att det var Eddie Kramer.
För att Och- antingen har jag lyssnat på den där första Angel-skivan, för The Tower, den har fastnat i, och det är den enda jävla låten som har fastnat med dem i mitt huvud. Och sen tycker jag det här omslaget är så jävla bra, för de går all in när det gäller sin logga. Nota bende. Ja, det nota tänkte bende. inte jag på ens en gång. Det är därför de speglar sig själva där. Just det. Det kan ligga hur som helst där. Det här kan jag snurra många gånger. Fy fan vad jag kan snurra. Det är lite rock'n'roll over-tänk där då. Same year. Nej, den här kom 77. Det är Rock'n'Roll Over is sent 76. Ja, så att det är... Ehm, Fast men rock'n'roll liksom- over är lite mer snitsigare tänkt än det där. ja, Mycket okej. snitsigare. Vad som då? Den är ju skivornas skiva om man ser när det gäller omslag. Men det där är din favorit, On Earth As It Is. Jaha. Fan. Finns det någonting? Snåla jävlar. Det är ingenting med den skivan alltså. Men däremot gamla, Ja. Men spelade du den mycket när du lyssnade på den eller? absolut. Det här var en av de här som gick, skulle jag säga. Jag menar Live 2, den här. Ja. Nej men, för på den här tiden, innan strömmande och sånt där, man lyssnade ju på sina plattor. Man totalnördade på sina skivor som man hade. Och så hade man en jävla massa tid på eftermiddagarna, vilket man inte har nu. Men nu har vi ju andra sidan strömmande. Det blir inte samma sak, för du sitter ju inte liksom och går igenom varenda jävla bokstav, tittar på Toby-loggan och så tänker jag att de skulle kunna gjort det så man kunde vrida på den också. Ja. Men samtidigt så är det ju musiken som är viktig. Du ska ju njuta av den och lyssna. Ja, men vad fan, Det är ju inte alltid paketet som package som är det viktiga. Det är ju musiken som man ska lyssna på. Det är det som är musik. Ja. Eller hur? Eller nej, det höll han inte med sig. Ja, men har du kommit till ditt slut på det här bandet här nu? Nej, men vad fan, det tar ju aldrig slut sånt här. Det vet du. Nähä. Vi skulle kunna hålla på i ett par timmar till. Men jag tror att du har kommit till ett slut där. En kort historik om Angel. Så att, Ja, men det vi fick var ju inte reda, mycket. ja, Ja. vi fick ju reda ut det här. Ja. Du har fått svar på dina frågor. Vi har konstaterat att det finns mycket mer paralleller än vad man tror. Och sen är frågan, Gene Simmons historia, stämmer den alltid? Det vet vi inte. Nej, det tror jag inte. Gene Simmons är duktig på fixa till historien i efterhand. Ja. Och sen att Angel har varit med i filmer, det har inte Kiss förrän sen. Ja, det är klart. Ja, du kan väl räkna den här jävla tv-filmen då från 78. Ja, men de var ju med i sin egen Detroit Rock City-film. Ja, Ja. okej då. Den är lite rolig på sitt sätt. Man kan se, vi såg ju, har ju sett den på Rival där, heter det Rival? Nej, Ritz, vad heter den där jävla bio? Ja, Sita är det, Sita. En gång Vad är tiden- Rival för någonting? Rival var också en bio ifrån Det är också en bio. Ribiografer. Okej. Nu för tiden så ägs den av Benny Andersson. Benny Andersson Ja, har just ett det var därför. Benny Andersson har ett hotell. Vem bodde på det hotellet när det kom ut? Det fick jag säga till mina söner, där bodde Gene Simmons. Ja, så ja. Och han Och hade folk- norska med sig där också Ja. när vi var där uppe och hälsade på. Och så finns det de som säger att Månsson, han kan ingen Kiss. Hurra, Nej, det kan man. ja, du har fångat historierna där. Så. Men då stänger vi väl den här och tycker att det var lite roligt. Men jag satt och tänkte här, den här Vänta. skivan. Marco, Ja, får jag bara bonusinformation. Du vill Ja, ha men bonusinformation? Ja, alltså. det kan vi ta, men jag tänkte den här skivan, On Earth As It Is in Heaven. Jävla, Säg det fort 7 gånger. Ja, det ska jag inte. Men att den kan vi ta upp i en two-timer. Ja. För vi ska göra en two-timer bara om ett album, för det är så kontroversiellt, och så kan vi göra sen ett album som du har valt, och det är den här då. Som du kan förklara storheten med den där skivan. Du pressar till Sverige. Så, där har du storheten. Nej, så att jag tycker det är lite intressant i alla fall. Man lär sig, och jag har ju gjort en spellista för Let Me Know med musiken vi har med i våra program. Med det som inte är Kiss. Den finns tillgänglig, och det finns länk på vår Encore-grupp där man kan klicka. Och det som är lite roligt är det att jag satt och tänkte på det Alex hade sagt i sin podd här för ett tag sedan, att
det tråkiga med strömmande tjänster är att du har ett stort utbud men ändå fastnar du på det gamla vanliga. Det är tråkigt. Och det stämmer ju väldigt, väldigt väl faktiskt. Att Det har jag aldrig hört talas om. du lyssnar på vissa nya låtar och så var det bra. Och så lägger man någon skiva så här bocka för att den där ska finnas där. Men det är väldigt sällan du kommer tillbaka. Men då när jag gjorde den här listan så är det lite roligt att lyssna på de här Yummy Yummy in my tummy och lite sånt här. The Cassonette. Ja, så att det blir lite så här variation i lyssnandet och det är bra för öronen. Lite variation. Cats är ju tyska och betyder katten. Ja, men vad var det du tänkte komma med för roliga bonusar? Ni fick ju hemläxa. Ni ska faktiskt få leta fram en sak till. För trots att nu inte Angel finns, eller de är på paus eller kalla för vad det är. Det kom ett soundtrack till en film som heter Metropolis. Och ja, det är den från 1927. 1984 så fick en producent som heter Giorgio Moroder alldeles mycket pengar över. Aha. Han tyckte att det var jävla trist med en stumfilm som är 2,5 timmar lång. Vi klipper om den. För fan. Så vi gör den till 1,40 ungefär. Och så fyller vi den med massa spännande musik. Queen till exempel var ju inspirerad av Metropolis och gjorde ju Radio Gaga. Men det finns massa låtar med på det här soundtracket. Och det är bra dumt på det här. Det låter Giorgio Moroder all the way. Men det finns ett väldigt obskyrt band som heter Cycle V. Cycle V, slå upp det. Jaha, Cycle V, okej. Ja, det är halva Angel. Jaha. 2 låtar. Och vilken halva är med därifrån? det är Frank DeMino. Och sen så råkar det vara Pronto. Living on the edge, sliding downhill to where the good girls don't, but the bad girls will, bad girls will. Don't wanna know your name, you can tell me lies, show me all the secrets hidden in your thighs, Yeah! Seduce me tonight, seduce me tonight. Play and set the stage, dim the lights, and baby, seduce me tonight. Jag tror att det var så här att jag tror Giorgio Moroder var nöjda med 20th Century Fox-låten. Så han tyckte det, vad fan, de ska vara med här också. Det var hans sätt att se på rock'n'roll. Okej. Ja. Ja, det säger mycket. Det är egentligen. Du får 2 grejer till på köpet här. Den här loggan som vi har snurrat på några gånger, det kallas enligt finare ord för ett ambigram. Okej. Ambigram. Hur den vrider så står det samma sak. Ja. Okej. Och Angel har ju precis som Kiss meet and greet, eller som Simmons. Ja. Jaha. Men de är billiga, $80. Så är det bara att komma och hänga med dem. Det kanske finns en förklaring. Nej, men tänk på, de är ju, vad är de, 6 stycken eller 5 eller 12 eller vad det är. Tänk att du får träffa allihopa för $80. Ja, men det är bara idag är det ju bara 2 stycken som är intressanta. Ja. De andra är inte intressanta. Nej, men utan dem, hålla med om. Utan dem så blir det ju ingen musik. Ja, men det spelar väl ingen roll. Alla kommer ju hänga med den här punken och sen här... vad heter han? DiMaggio eller vad han heter? Demino, italienare där. Ja, nej men vad är det de hade i reklamen? Kom och häng med oss, ta en drink eller 2, få dina grejer signerade. Och så läser man finstil längst ner så här. Endast 3 saker per person. Men det är väl ungefär som Bruce Kulick, han tog ju, var det 1000 kronor? Ja. Han tog för sitt meet and greet på Kissing Time. Och det var ju en kö på, var det nästan 50 personer som var det, och det var väl limiten. Så det var mycket och det var snabba pengar för ingenting, och han tyckte det var roligt också.
Och jag plåtade i alla de här bilderna och de var jävligt bra. Fick mycket beröm för att jag la ner rätt så bra jobb på bilderna också. Så att de vart ju jävligt bra. Och det är den här bakgrunden ni ser här. Ja. Den är gjord för den meet and greeten för Bruce Kulick. Det är den, fast då var det på stående. Så den är gjord för den meet and greeten. Så du menar att om man om du vrider huvudet åt rätt håll så ser... Och det är ju bara Bruce Kulick-skivor på... Det är därför många tänker så här, varför har han bara... Han har inte Love Gun eller någonting. Det är bara Bruce Kulick-skivor som Bruce... det måste vara en tillfällighet bara. Det har jag trott alltid. Det är bara en tillfällighet. Du tänkte att de andra skivorna är längre ner då? Precis. Nej. Så att den är från det. Så att det är ett minne. Ja. Och det var... Jag kommer inte ihåg vad han hette som gjorde den här nu. Bakgrund. Han överraskade oss med den här bakgrunden. Vad fan? Jo, Tofting. Det är han som har gjort den. Han hade gjort det, skrivit ut den här och att han gjorde ju alltid, han hade ju 2 utställningar med sina kläder. Så han är ju en stor samlare utav Kisskläder och han går ju alltid over the top. Han hade gjort små böcker och grejer och den snyggaste utställningen han har gjort, det var väl andra utställningen på Trollhättan Rock City. Ja. Där han hade ett eget rum som var helt svartklädd. Och så hade han det var en pelare i mitten, så gick du runt. Och han pratade om grejerna, sen fick du titta lite på grejerna där och alltihopa. Du fick ju lyfta på den här Gene Simmons brynjebyxor. Och så tänker man, jag förstår att han hade dem bara på någon spel. De var ju tunga som as. Gå med dem där, då hade han blivit smal, den där gubben i sådana fall. Jag tror det. Så att det är lite roligt. Nej, så att om vi går tillbaka nu så 1000 spänn, det är ett kap. Det är väl bara att hoppa på en sån meet and greet om man vill träffa. Det tycker inte jag är så farligt och det är väl som när Blackie Lawless kommer, det kostar väl kanske 1500 kronor. Är det mycket? Nej, och du får lyssna på historier, han pratar med det. Helt okej, tycker jag. Det är ingenting att... Det är väl det vi har pratat om. Ja, det är väl det vi har pratat om i tidigare poddar, att du köper deras tid. Ja. Och det får man ju ha i åtanke. Ja, men så var det inte förr. Ja, men då hade man ju skivbolag som öste pengar på artister. Det har man inte idag. Så nej, för direktörerna ska ju tjäna 1 miljard per år och då blir det ju inga pengar kvar till artisterna. Nej. Så att då måste man ju försöka, det blir ju inte... Visst, de stora artisterna får ju rätt så mycket pengar på streamingtjänster, men de små artisterna får ju inte det. Nej. För du måste ju dra, det är som YouTube eller vad som helst. Är du en bra YouTuber och har 1 miljon publik, då har du en jävla med pengar. Men de som, stackars vi har inga pengar alls. Så det här är gratis tid. Helt och hållet. Ja. Jag vet inte hur många poddtimmar det ligger på. Det vill vi inte Spotify. veta. Det vill vi inte veta överhuvudtaget. Ja. Marco, har du fått svar på alla dina frågor nu om Angel? Eller har du någon kvar? Lite, men ska vi komma överens om en sak? Vi kallar inte det vita Kiss. Vi kallar det bara för Angel. Jag tycker det är mer ärligt mot ett band också. De får en egen identitet. Ja, de får en egen identitet, så att det har ingenting med det vita Kiss. Det var dumt utan Neil Bogart. Ja, men ni är lite död nu också. Så. Det kan ha gjort att jag inte gillade det överhuvudtaget. För jag förknippar det lite för mig mycket religion. Då gillar jag det här ondskan som fanns i Kiss. Det lilla som fanns igen. Det var ju inte jävligt mycket där heller. Nej. Vi får väl prata om Stars en annan gång. De svarta. Ja, det är väl också så här konstigt band. Och där har jag ingen aning om någonting. Ingenting med dem. Frågan är om det är en podd eller om det är en two-timer. Ja, det är upp till dig. Ja. Det får du tänka till. Ja. Jag menar, bara att du har en trummis som har vaxade mustascher och heter X i mellannamn och så heter han Dub på slutet. Det tycker jag är... Bara det är ju värt. Har han spansk påbrå då? Du tänkte så, ja. Ja. Jag vet inte. Ja. Men där, det kan ni få som hemläxa. Aha, det får man som hemläxa. Ja, men då tycker jag att vi tackar dig, Bernt, för en fin lektion här nu. Bernts skola.
Ja, man får lite pekpinnar och veta lite, och så har vi fått se på lite trevliga videos och alltihop om allting gick igenom som det skulle. Utan Du, hur mycket snusk har vi pratat då? Ingenting. Ja, det var ju tråkigt. Nej, det finns väl ingen snus. Det här var ju heligt. Det var ju änglar. Vi var ju i himlen här nu med oskulder och allt det här, och det är vitt. Då pratar vi ingen snusk. Nej, bara när det kommer till Kiss, då är det Take Me och Making Love och Nothing to Lose och Two-Timer och allt möjligt. Så att då är det där. Nothing to Lose. Let Me Know förresten, eftersom vi råkar ju ha en podd som heter så. Ja. Vår kompis Julian Gill har ju gjort en sån här liten special om den. Ja, han jämför lite olika versioner där. Ja. Ja. Kom vi fram till något? Nej, jag vet inte. Jag har inte satt mig. Den verkade så tråkig så jag satte mig. Det kanske inte är tråkig, men jag har ju inte följt diskussionen på den här borden ens en gång, och då blir det väl att vi tappar. Ja, då tappar man tråden, för då ska du vara medveten om en diskussion, och så är man inte det. Då blir det jättekonstigt helt plötsligt. Jag förstår. Så jag vet inte. Det är kanske jag som får ge en chans egentligen. Och inte bara dissa det. Nej. Så vad du säger helt enkelt, Marco, det är nu är det frihopp och lek. Nu är det slut. Nu är det för slut. Idag. Ja. Tack så mycket. Hej!